Miljöpartiets nya språkrör, Märta Stenevi, har i en intervju för Dagens Samhälle sagt: ett djupt samhällsproblem att pojkar och män fostras att slå. I TV4 har hon sagt: fostrat så många män och pojkar att slå, misshandla och döda sin partner. Håller du med om att pojkar och män fostras till att slå tjejer och kvinnor? Jag tror att det är ett väldigt komplext problem, och någonstans så finns ju en grundläggande problematik i att vi har den här situationen när kvinnor mördas av sina partners eller andra. Det är väldigt många som tittar på Sverigebildens samhällsreportage men som ännu inte följer kanalen. Följ kanalen och klicka på ringklockan för notifieringar. Ni som vill göra lite mer får gärna donera en slant. Glöm inte att kommentera, gilla och dela reportaget. Nej, det håller jag inte med om. Det tror jag inte att vi uppfostras till. Inte här uppe i den nordligare delen av världen i alla fall. Jag tror som kommer med sånt här påstående inte bara en gång men två gånger att hon säger de här orden. Ja, jag tycker det är dåligt. Det är ett angrepp på alla oss män, faktiskt. Vad kan hon grunda i att hon påstår något sådant, tror du? Ja, jag vet inte vad hon grundar i, om hon på något sätt ska försöka vinna lite röster någonstans. Jag vet inte vilka som kan rösta på det i och för sig, men ja, jag förstår inte alls vad hon menar. Hur tror du män och killar reagerar på sådant uttalande? Ja, jag reagerar negativt. Att hon liksom drar alla män och killar över en kam så bara. Kanske inte att de fostras till det, men man kanske inte idag, tror jag, att många föräldrar kanske inte riktigt hänger med vad de håller på med på nätet. Och att de kanske, man är ganska mycket uppe i sig själv som förälder, så man kanske inte är där med sina barn hela tiden och pratar så mycket med sina barn längre. Men att man fostrar dem, att man ska slå kvinnor och tjejer? Det tror jag inte majoriteten gör. Nej, det tror jag inte. Men jag tror att däremot kanske man ser på nätet vad man ser för mycket våldsfilmer, man ser för mycket olika spel. Man kan ju fri tillgång till olika till porr och allt sånt där, och då kan man se ganska mycket jobbiga saker där, och då kan man ju tro att det är så man ska vara. Och så kanske man inte då pratar med sina barn om det. Vad tänker du kring att hon kommer med sådant uttalande? Det tycker jag är svårt att svara på just nu. Jag vet inte. Det finns ju säkert folk, människor som fostrar sina barn, som jag tror inte att det är majoriteten som gör det. Det tror jag inte. Men ja, det vet jag inte. Nej, men det är inte det hon syftar på. Det är ingen som fostras att slå, men man kanske fostras och inte visa samma respekt. Det är väl det snarare hon syftar på, och det kan jag stödja. Det kan jag hålla med om. Tycker du att män och pojkar uppfostras på något vis att slå kvinnor? Och... Ja, men... Tycker. Det är inte så mycket att tycka. I någon mening så är det ett patriarkalt samhälle, en patriarkal struktur, och det är det handlar om i grund och botten. Ingen som uppfostras, det är klart att det finns en och annan, men det är ingen som uppfostras att slå sin partner. Det tror jag inte kan förekomma, men det är inte det som är grunden. Den grunden är ju att man uppfostras in i ett patriarkalt samhällsstruktur. Det är det som driver då våld och så vidare. Hon har ju inte sagt det bara vid ett tillfälle, utan två tillfällen med snarlika beskrivningar. Ja. Så det är ingen slump att hon uttrycker sig på det viset. Nej, men vad menar du med det? Ja, att hon syftar på att pojkar och män uppfostrar att slå kvinnor. Det är ganska starkt påstående. Ja, fast jag tolkar inte det så. Jag tror inte att hon syftar på det. Vad tror du menar? Jag tror precis det jag säger. Att hon pratar om den patriarkala strukturen och att det är det som är problemet. Och då kan det driva sådana processer med våld. Det är det hon syftar på. Helt säkert. Jag tolkar inte det på något annat sätt. Nej, det kan vi inte säga att jag påstår att jag håller med om. Jag delar nog inte hennes uppfattning. Vad tror du hon tänkte när hon uttalar sig på det här viset? Det är väldigt svårt att säga. Faktiskt. Vad skulle du gissa på då? Nej, det är inte en aning om vad hon funderar på faktiskt. Det låter väldigt konstigt, enligt mig. Känner du någon annan kille i din ålder eller man som har blivit fostrad att slå tjejer och kvinnor? Nej, det kan jag absolut inte säga. Det är nog ingenting som uppmanas av varken föräldrar eller samhället. Tycker du att pojkar och män fostras i att slå tjejer och kvinnor i Sverige? Det är nog svårt att säga. Det beror säkert på vilken ståndpunkt man har och var man kommer ifrån. För Märta Stenevis del så har hon ju uppenbarligen kommit fram till den slutsatsen. Men det skulle också vara intressant att höra en utveckling av resonemanget. Vad tycker du som tittar? Skriv gärna en kommentar och glöm inte att gilla och dela reportaget.